är välkomna till vår YouTube-kanal. Vi kommer köra lite motorcykelspel, heter det. Vi brukar köra Minecraft, men det är inte idag. Och klockan är ungefär, kan man säga, kvart över sju. Nej, halv åtta är den på kvällen. Och som ni känner nog, Oliver nu lite, han ser wow som mig idag. Bara som ni undrar så är den 22 februari 2018. Men vi tänkte köra, så vi kör igång. Superstart. Så kommer vi köra, alltså motorcykelspel är det. Och det är inte det, men bara som ni undrar. Så det blir, så min kompis Oliver har det i demo. Men jag vet inte riktigt hur man laddar upp det på demo, för jag har inte sett det på demo. Jag har det riktiga i skiva. Och jag, om ni undrar så är jag den blå i motorcykeln. Eller jag menar inte motorcykel, jag är den blåa fyrhjulingen. Och Blixt 152 vann. Vi kommer köra fem banor. Eller jag menar 53 egentligen. Men Blixt 153, vi kommer köra fem banor. Den som vinner flest har vunnit den här. Så, ja. Förresten. Glöm inte att du tog upp videon. Förresten. Snatchar så tricky. Liten volt gör jag här. Åh, där klarar den. Och lite tick. Alltså vi kör typ exakt samma. Nu kommer jag förbi dig lite. Dusch. Oh shit! Jag kommer inte komma fram. Förresten, det är min lillebror Cesar. Han kommer nog också göra en egen kanal, fast han är ju bara i fem. Men han kommer nog också göra en kanal på YouTube. Jag vet inte riktigt. Men glöm inte att klicka tummen upp på den också. Glöm inte att klicka upp tummen upp. Fast ni ska mest tycka om mig. Eller bara skoja förresten lika mycket. Så vinner Blixt 153 igen. Och vi kör två banor. Du har vunnit dem. Båda. Jag måste vinna någon. Kör vi. Igång. Det tycker jag är lite fuskigt. Det är att man spånar längre fram när man dör. Jag tycker att det är fuskigt. Men om man börjar ju. Jag har hand om min. Ja. Volume 7 vann. Och det är jag. Här står 2-1 till Oliver. Festen. Eller det var inget. Och han är rolig. Och Oliver har min hiss motorcykel. Så att ja. Tänk på när ni, om ni vill ladda upp det här. Tänk på att den här fyrhjulingen är bäst att styra. För att de andra motorcyklarna och cykel och häst, det är svårt. Så att alltså ta den här. Jag slutar hela tiden. Ouch. Du kommer inte att visste det. Ouch. För du på direkten. Den här var för svårt att köra. Jag vill bara testa den en gång. Ouch. Tänk så vinner jag. Och så vinner jag! Ja! 2-2 står det. Shit.
tänkte ju testa hästen. Nej, jag tänkte ha fyrhjuling. Shit! Tänk om man skulle gjort det på riktigt. Mm, nu är jag skulle vara trädd. Ja! Titta, det följ mig också, snälla. Två den följt mig, min kompis Olvor följt mig och någon annan. Jag vet inte riktigt. Men tänk på att följa mig hela tiden. Jättemånga. Okej, jag vann. Jag vann. Vet du, denna videon idag i det här spelet. Det blev ett sätt för mig idag. Förresten, vet du, det var inget, men tack för idag.